Hej! Jag heter Kristendin. Grafisk form och kommunikation på distans är en kurs som är på distans. Vi har bara fyra träffar som vi har under kursen. Vi har en när vi träffas första gången såklart och vi presenterar hela kursen. En i avslutningen och sen en per termin. En på våren och en på hösten. Och sen så har vi ju då resten av tiden en plattform som vi använder oss av för att kommunicera med er. Och då använder vi oss av Google Classroom. Och på Google Classroom så lägger vi upp olika klassrum för olika ämnen. De olika ämnen som vi har på kursen är Photoshop, Indesign, Illustrator, HTML och CSS, Dreamweaver, och sen så kommer ni också hålla på med Wordpress och animera. Under kursen så har vi kommunikation med er antingen via mail eller via Google hangouts och sen så gör vi också filmer. De här filmerna de lägger vi ut på Youtube och sen så kan vi också eh, skicka viss material till er eh, via mail och via Google Classroom som dokument som ska skrivas i och så vidare. Om ni skulle vara intresserade av att gå den här kursen då tycker jag att ni ska gå och titta på vår hemsida och läsa lite mer på eh, kursen där. Och där kan du också anmäla dig till kursen. Vill du titta lite grann på vad det är för typ av filmer vi gör så kan du gå på eh, Youtube och kolla på RuneCity. Det är ju där ni är just nu, antar jag. Och eh, om ni tittar där så kommer ni se lite olika veckobrev. Jag gör veckobrev en gång varje fredag och pratar lite om vad som händer, som har hänt och vad som kommer hända i framtiden. Det vill säga en vecka framåt. Och eh, även att lägga upp, så har jag lagt upp lite filmer som lektionsmaterial som ni kan titta på. För att få en liten idé om vad vi är för någonting och vad vi gör. Verkar det här är intressant så tycker jag att du ska gå in på hemsidan och titta och anmäla dig. Och så hoppas jag att jag ser dig snart i klassrummet. Välkommen!